Välkommen till en helt ny video här på min kanal. Idag ska jag filma en hel dag i mitt liv. Och jag ska iväg sen. Men jag tänker jag får filma det sen helt enkelt. Så vi ses helt enkelt. Klockan är runt 11 och vi ska iväg efter maten. Så jag tänker jag får filma då. Och jag väntar efter mick, men den kommer komma på måndag. Och idag är det lördag, så jag tänker... Ja, men jag tänker nog filma, för det kommer ändå bli roligt liksom. Man har ändå helt grej. Och på måndag tänker jag faktiskt typ spela in en video, för då kommer jag typ få en mic och ja, den som är trådlös. Och då tänker jag typ visa mitt rum. Skriv, om inte den här finns, skriv på typ det där gurkan. Skriv där videoförslag, för jag har skrivit det. Så kan ni skriva så här typ om jag ska göra det eller inte. Visa mitt rum helt enkelt, så ja. Okej, nu ska jag snart äta mat. Nu har jag typ kollat lite på telefonen. Men ja. Okej, nu har jag ätit upp. Och nu ska vi dra helt enkelt. Nej, men nu ska vi dra till en faktiskt en spelhall. Och ja, om det är lite folk så kommer jag ju filma mycket liksom. Eller vad man säger. Och sen om det är mycket folk. Vänta, va? Okej, nu får vi helt enkelt boxa igång. Jag ska köpa lite McDonalds till oss. Och så kan nog jag bara ta det lugnt. Så jag sker med den här videon. Och ja, det typ det. Och det är kalas imorgon. Så jag måste ju liksom ta det lugnt liksom. Så stor. Ja, är det. Men okej, okay, så vi ses nästa, vad heter det, video. Och där fick ni reda på en dag i mitt liv liksom. Så vi ses. Hejdå.